Varmt välkomna igen tillbaka till Life Radio Göteborg. Vi som är en webbradio nu och vi försöker prata om det här, hur vi kan få en mer kärleksfull värld. För det är verkligen vårt motto och vår önskan här. Hillevi Sjögren heter jag, sitter nere i Halland och är en av värdarna. Och sen har vi en värd till. Och så var det Eleonor Magnusson som sitter här i bilen i Jämtland på en p-ficka. Och har kontakt med er. Ganska coolt, eller hur? Väldigt coolt, och jag menar du är på G verkligen nu. Mycket som händer idag. Ja, men visst. Men så här kan man också göra. Och idag så har vi med oss en underbar gäst också som vi länge har önskat tillbaka till Life Radio. Nämligen Sanna Nova Emilia. Varmt välkommen. Tack Hillevi och tack Eleonor. Fantastiskt underbart att få vara här med er idag. Ja, härligt. Och du har ju också sådär svettigt och varmt, eller? Oh ja, jag sitter här i Hudiksvall och svettas in den ljuva sommaren. Mm. Ja, men det är väl skönt. Ja, men det är det faktiskt. Och här nere har det varit såna här värmeskurar också lite då och då. Så jag behöver inte ens gå ut och vattna. Så det är riktigt härligt faktiskt. Ja, men fantastiskt. Ja. Och här har det åskat i Jämtland idag. Gött, gött. Mm, ganska skönt här efteråt. Ja, visst är det. Mm. Vi har ju ett sånt här spännande ämne idag verkligen. Sanna Nova Emilia, du kom ju till oss i Life Radio då, vet jag. Jag fiskade upp dig på bokmässan. Då var det väl den här boken Att lära med hjärtat, va? Ja, det stämmer ju. Mm. Sen har ju du även skrivit den här Bara ett andetag bort. Ja. Som handlar om svåra ämnen i livet. Och du är ju författare som sagt var, du är föreläsare och du kallar dig också för livsinspiratör, och det är du verkligen. Ja, men tack. Ja, men jag blir alltid så glad när vi har dig med, för du inspirerar till tusen. Ja, men gud vad härligt, vad glad jag blir. Ja, alltså det är ju svårt att hitta ett epitet till sig själv det här, att vad är jag egentligen för någonting? Men just nu så känner jag mig som en livsinspiratör, så då är jag väl det. Ja, då är du det, helt klart. Och jag håller med. Det är som Eleonor brukar säga, du är livsforskare och då är du också det. Ja. Och jag skriver under på varje ord som Hillevi säger, vill jag bara understryka. Vad bra. Ja. Bäst att säga bra saker nu då. Eller hur? Ja. Nej, men varför vi ville ha med Sanna Nova den här gången är ju för att du har ju startat en grupp på Facebook som heter, hoppas jag säger rätt nu, En klagofri värld, va? Ja, precis. En klagofri värld. Och den bygger väl på den här boken som jag faktiskt inte har läst än, som heter A Complaint-Free World, va? Ja, precis. På engelska heter det Complaint-Free World. Och svensk översättning finns det också som heter just En klagofri värld. Mm. Skriven av Will Bowen, hur man nu uttalar det. Men jag tror så, ja. Och jag vet ju att du brinner för detta, och jag har också gått med i den här gruppen för jag tycker det är så intressant och spännande, och det hakar ju verkligen på allt vad vi pratar om här i Life Radio och Life TV. Men då vill vi ha med dig, eldsjälen Sanna Nova här. Var det så viktigt det här nu? För jag vet att du har skrivit flera gånger om nu hur viktigt det här är, och det är en stor grej för dig, det här med en klagofri värld. Berätta. Alltså, det blev mycket större än vad jag trodde att det skulle bli faktiskt. Den här boken köpte jag för 9 år sedan säkert. Men det var först nu som jag kände, men just det, jag kom på den här vill jag läsa nu. Och så när jag gjorde det så insåg jag att det här vill jag göra. För den här boken presenterar en 21 dagars utmaning till läsaren eller till vem som än vill. Att under 21 dagar i sträck leva helt klagofri. Och för vissa kanske låter som en jätteenkel utmaning och för andra som en svår utmaning. Men det handlar alltså om de saker vi uttrycker i ord, inte om våra egna tankar. Jag kan säga att om jag skulle göra den här utmaningen och det gällde mina tankar helt och hållet, då skulle det kanske ta några år. Ja, men det kan jag förstå. Ja. För de flesta människor som jag har förstått det så kan det ta upp mot 10-11 månader kanske att uppnå de här 21 sammanhängande klagofria dagarna i följd.
Men det är egentligen allting handlar mer om resa. Jag skulle säga att resan i sig själv är målet. Jag har hittills, nu vet inte jag så länge vi har hållit på det, kanske en månad. Jag har hittills klarat max 4,5 dygn utan att uttrycka en beklagan. Ja. Och varenda gång man uttrycker en beklagan, då får man börja om de här 21 dagarna igen. Men jag har lärt mig så otroligt mycket om mig själv längs den här resan. Och bli mer och mer observant på min vanemässiga klagan. Och när vi blir mer medvetna om vad vi uttrycker i ord, då blir vi också mer medvetna om vad vi bär på för tankar egentligen. Och jag gjorde det här mer som en rolig grej från början. För jag tänkte, jag antar den här utmaningen nu. Har jag läst den här boken? Och så skrev jag först på min Facebook, är det någon som vill haka på? Ja. Och jag tänkte att det är säkert inte så många som vill det, men det var det. Så idag är det ju över 120 personer i den här gruppen som gör den här utmaningen tillsammans. Och så stöttar varandra och ja, ger varandra inspiration och delar med oss av det som vi upplever längs den här resan. Som i sig själv är målet. Ja, ja. För jag minns, det var så lustigt, för innan du la ut det där så satt jag hemma. Så jag hade alltså inte sett din grupp, va? Men jag satt hemma och tänkte för mig själv så här att nej, men nu måste jag börja och ändra mina egna tankar in i mitt eget huvud liksom. För mig själv, även vad jag tänker i min stillhet om mig själv och andra och så. Mm. Så det handlar väl inte bara om det som, jag vet att det står på sidan att det är det som man säger, uttrycker, talar ut så att säga. Eller handlar det också om vad vi faktiskt tänker? Egentligen så handlar det ju jättemycket om vad vi tänker. Som en utmaning för oss själva. Där vi ska bli mer, där vi börjar med att bli mer medvetna om vad vi uttrycker. Så kommer den här medvetenheten om vad vi tänker per automatik. Den följer med på köpet. Just för att vi blir mer medvetna om vad vi säger i ord. Och jag känner ju själv att jag har varit ganska aktiv i olika samhällssammanhang och varit ganska gnällig och klagat mycket på saker och ting. På skolsystemet, på politikerna och på det ekonomiska systemet. Jag själv har känt att jag under flera år har trott egentligen att jag har gjort någonting gott för världen. Genom att belysa väldigt många problem som vi har. Men jag inser också hur jag faktiskt bidrar till att bevara problemen. Genom att, för vi skapar ingen förändring genom att bara klaga eller konstatera problemen. Utan vi skapar en förändring genom att bygga på en energi som stärker oss som människor. Mm. Och som får oss att känna kraft och mening. Så för ju mer klagan egentligen spyr ut oss runt omkring oss, desto tyngre energi sprider vi. Och ju mer förstärker vi den här känslan av maktlöshet i människor. Så hur goda avsikterna än kan vara att belysa problemen, så om vi inte samtidigt också presenterar en möjlig lösning på problemen, så bidrar vi egentligen bara med att förstärka det som är. Så för mig har det varit väldigt stort att inse de här bitarna i mig själv. Ja. Jo, men när den här gruppen kom då så tyckte jag, jajamän, jag hakar på det här 21 dagar. Det låter bra. Jag känner också igen det här 21 dagar. Det, även när det gäller andra typer av förändringar så är det något magiskt med de här 21 dygnen har jag lärt mig. Det är någonting som händer efter 21 dagar. Ja. Man brukar säga mellan 21 till 28 dagar brukar man säga. Mm. Men något som jag upptäckte då, jag skrev det tror jag på sidan någonstans där, att jag trodde verkligen inte jag klagade så mycket. Tills jag insåg att det gjorde jag visst. Visst är det häftigt? Ja. Ja, och det blev också en sån här, shit, det här var ju nyttigt. Ja. Men då skulle jag vilja, du som har verkligen satt dig in ordentligt i det, Sanna. Var går gränsen? Vad är klagan och vad är inte klagan? För som jag frågade dig förut till exempel, någon dag när vi pratade så. Om jag till exempel har haft en jobbig upplevelse med någon och så vill jag prata med en vän om det. Och så behöver jag så att säga beklaga mig eller tala om att det där var skitjobbigt och jag mådde dåligt av det. Är det klagan? Eller hur har du någon tanke om det? Absolut. Ja, det handlar ju jättemycket om naturligtvis hur vi uttrycker oss och vilka ord som vi använder. När vi presenterar den situationen som vi befinner oss i. Att
många gånger så kanske vi bara klagar för klagandets skull och kanske för att få energi och uppmärksamhet av någon annan som ska tycka synd om oss och vilja ja, men, oss och vi får lite energi av andra genom att beklaga oss. Men självklart så måste vi också kunna dela med oss sårbart av saker och ting som kanske känns svåra för oss. Och då handlar det ju väldigt mycket om att mer ett konstaterande. Jag upplever ett problem tillsammans med den här arbetskollegan och jag känner så här och så här. Och ibland så händer det att han gör så och då känner jag så här. Och jag känner mig väldigt maktlös i den här situationen. Jag känner mig ledsen, jag känner mig sårad. Har du något råd att ge mig? Eller så. Och, som jag skulle kunna ta med mig i den här situationen. Det är en stor skillnad i det sättet att förhålla sig till det. Istället för att jag är så trött på den här förbaskade människan. Han ska alltid göra si och han ska alltid göra så. Och aldrig gör han det och blutta blutta blä. Mm. Alltså det, energin i presentationen av problemet blir en helt annan. Ena situationen vill jag ta ansvar och försöka förändra situationen själv och se min egen del i den, kanske till och med. Mm. I den andra situationen så vill jag mest bara spy ur mig de här känslorna och tankarna. Ja, men det är ju bra. Och då tänker jag på, då pratar du egentligen om non-violent communication, va? Eller giraffspråket. Väldigt mycket så faktiskt. Man kan jättemycket använda sig av non-violent communication språket för att bli mer, alltså mindre klagande i sitt uttryck. Absolut. För det betyder ju att man dömer inte någon, men man talar om att det där var inte okej för mig. Mm. Och då är det neutrala ordalag och de behagliga vibrationerna vi sänder ut då, så att säga, eller behagliga, men de är i alla fall bra mycket skönare än om man säger din jädra skitstövel liksom. Mm. Eller hur? Ja, men precis. Och så är det ju. Och sen det som jag tänker väldigt mycket på. För jag är också precis som du eller vi känt att, men jag är väl en ganska positiv människa. Jag klagar väl inte så himla mycket. Jag gnäller inte så mycket. Och jag dömer väl inte så himla mycket. Men det här har varit otroligt lärorikt för mig. Att faktiskt se den här vanmässiga klagan som finns där någonstans under ytan. Utan att jag tänker på att den finns där. Och hur jag ibland har känt att jag har ju rätt att klaga. Det här är ju min ventil. Jag behöver ge uttryck för det här. Jag har rätt till mina känslor. Jag måste få uttrycka mina känslor. Och så vidare. Men samtidigt när jag gör det så förstärker jag mina känslor. Och det skadar egentligen bara mig själv. Och då människor omkring mig. När jag ska uttrycka de här känslorna. Jag kan ha hört hur jag har hållit på tidigare. När saker och ting har varit stressiga. Och svåra, så har jag satt igång den här klagande rösten. Och sen så när saker och ting har gått snett så har jag, men jag blir så trött. Alltid ska det vara någonting. Är det inte det ena så är det inte det andra. Alltid är det någonting. Aldrig kan man få en endaste lugn stund. Och ett sånt uttryck förstärker bara min egen maktlöshet. Det förstärker bara... när jag säger, gud jag blir så trött. Ja, men vad blir jag för någonting då? Energimässigt så förstärker jag ju bara min egen maktlöshet i det uttrycket. Och jag gör bara en svår situation ännu svårare för mig själv och för min omgivning. Så det handlar inte om att förneka att livet faktiskt stundtals kan vara väldigt svårt. Utan det handlar om att bli mer medveten om på vilket sätt jag kanske försvårar det ännu mer. Mm. Genom mitt förhållningssätt och mitt uttryck. Men då tänker jag på ett annat exempel som har hänt mig också några dagar, i och med att jag nyss har flyttat till ett litet hus. Och ni vet, man håller på och spikar och fixar och donar och har sig, va? Och naturligtvis är man lite spänd och lite stressad för man gör nya saker. Och så just då så gör man illa sig. Och för att jag skulle liksom klara av det så bara skriker jag rakt ut, inga svordom, utan bara aj! Så där liksom, tar ut all energi i världen. Och så får det vara bra med det. Är det okej eller är det också klagan? Jag tänkte samma sak faktiskt, men det är väl klart att det är okej. Alltså det är klart att det är okej. Att man måste ju skrika när man gör sig illa. Ja, för grejen är att när man, ja men precis, och dessutom så bor jag så nu så det är ingen som hör mig, så att det är jättebra. Så jag stör ingen som blir rädd. Nej, men grejen är också häftigt att om jag verkligen skriker ut den där aj, för det gjorde verkligen jätteont. Då är jag färdig med att spy med det liksom. Genom att bara säga, aj, jag kunde ju sagt en svordom också. Men så va? Och då behöver jag inte hålla på. Det var då själva så. Utan det är klart.
Precis, men jag tror att det är också jätteviktigt. Det här är ju inte så här, här är massa rätt och här är en massa fel. Utan att det är ju verkligen upp till var och en att känna. Vad går gränsen för mig? Vad är beklagan för mig? Mm. Att bara bli mer medveten om det, så har man redan vunnit så oändligt mycket. Mm. Om vi säger då i klagofri värld, som den här gruppen och som den här boken heter. Bara dag ett när vi har bestämt oss för att men nu ska jag anta den här utmaningen. Bara dag ett så lever jag helt plötsligt i en mer klagofri värld för att jag har blivit medveten. Så även om jag kanske någon dag klagar 9 gånger så, eller 20 gånger, så blir jag ändå mer och mer medveten om det här. Så som hjälp till den här utmaningen så har man ju då använt ett armband som man har på sin ena hand. Och varje gång som man kommer på sig själv med att uttrycka en beklagan, kritik eller skvaller gentemot andra människor, så flyttar man det till sin andra arm. Man flyttar armbandet för varje gång man kommer på sig själv med att klaga. Och det här gör ju att man mer medvetet bevisar för sig själv att nu har jag klagat. Och man manifesterar den här medvetenheten. Och erkänner den. Och erkänner det för sig själv, ja. Mm. Verkligen. Och det är ingen idé att försöka ljuga för sig själv och låtsas, nej, jag har inte klagat, för nu ska jag klara 21 dagar. För det är fortfarande inte målet 21 dagar som är målet, utan just att bli mer medveten om vad vi uttrycker och vad vi tänker. Mm. Som till exempel, jag gjorde det där för några år sedan. Och jag kommer inte ihåg hur många dagar jag klarade till slut, men det gick ju rätt bra i alla fall, och det var ju som du säger, man blir medveten om sina sätt att tänka på och uttrycka sig. Och nu när du hade det här på Facebook och den här gruppen, så tänkte jag just då att ja, men just nu så håller jag ju på att kritisera medvetet vaccinindustrin, bland annat läkemedelsindustrin. Så då tänkte jag då att nej, men jag får göra det här sen när jag är klar med det. Men det är otroligt viktigt som du säger att helt enkelt, men man är ju medveten bara för sin egen skull också, men du har ju helt rätt i det här. Ja, men verkligen, alltså det är ju verkligen för vår egen skull som vi gör det, och att förstå att allting, som alla våra tankar och alla våra ord, alltså vi skulle inte ens ha lärt oss ett språk till att börja med om det inte vore någon annan som har lärt oss ett språk. Och det här språket, de här orden har blivit till våra tankar. Så många av våra tankar är ju inte ens våra egna. Det är ju vanemässiga tankar som vi har lärt oss att tänka. Mm. Och ofta så finns de bara där utan att vi reflekterar över det. Om man tittar på ett litet barn till exempel. Jag har aldrig någonsin egentligen hört ett litet barn som klagar över att det regnar. Utan ett barn tycker bara, gud vad roligt, jag ska ut och hoppa i vattenpölarna. Men det, just vädret är ju någonting som i alla fall vi svenskar är ju väldigt bra på att beklaga oss över. Och så, och kanske är det någonting i det som för oss samman. Att ja, vi hittar någonting gemensamt att klaga över. Och helst någonting som vi inte kan göra någonting åt. Sitta där och beklaga oss tillsammans och känna någon slags samhörighet. Men det finns ju andra sätt att hitta samhörighet på. Vad konstigt egentligen att vi inte har vänt på det. Ja, men som till exempel nu när vi pratade om det här. Men ja, men att det är varmt och soligt och det var skönt och det var åskade. Mm. Att vi har blivit så gnälliga när det rör det här. Att man hittar samröre. För det, om man tänker också på den här missnöjespolitiken. Det är också i missnöjet som folk finner den här sambandet mellan varann. Inte det här när man är nöjd och glad och hittar, och man kan berätta, gud vad skönt väder det var idag. Utan undra varför. Ja, det är intressant. För till en början så kan ju den här frustrationen och ilskan som man kan känna över orättvisorna i världen och så vidare, det kan ju ge en tillfällig energi. För så har det gjort för mig. Men så småningom så dränerar det ju en på energi. Mm. Det tar slut på ens energi. Så har man ingenting kvar att ge. Istället för att bygga på det känslomässigt. På vad är det jag vill skapa? Vad är det jag vill uppleva? För att kroppen och hjärnan, den ser ju ingen skillnad på vad det är vi riktar vårt missnöje mot. Om vi riktar missnöjet mot oss själva, om vi går omkring och är självkritiska, eller om vi riktar det missnöjet mot andra människor, eller emot grannen, eller emot Ryssland, eller USA, eller det ekonomiska systemet, eller tiggarna. Så det spelar ingen roll
eller sambon eller vem som helst. Det spelar ingen roll vem vi riktar det här missnöjet emot. Det riktas hela tiden till oss själva, för det är i oss det bor. Och det är i oss det skapas. Och det är samma energi oavsett om man riktar det mot någon annan eller mot sig själv. Så att det är otroligt självdestruktivt att gå runt med den här beklagande energin i oss. Den tar så mycket kraft ifrån oss utan att vi ens är medvetna om det, tyvärr. Jag tänker så här, jag har en fråga i mitt eget huvud så här. Vad leder det här till att vi klagar mindre, vi kanske har en annan energi och så vidare? Jag antar att det finns en tanke med det här i det större perspektivet. Vad leder det här till att vi klagar mindre? Jag kan säga lyckligare människor. Och för min egen del så har jag känt så här att och lyckligare människor är bra, mer konstruktiva människor naturligtvis. Men jag har ju också förstått att hur den här beklagan, efter jag pratade om det här med det här språket, de här orden, de här tankarna som vi har lärt oss, där kritiken och gnället som egentligen kanske inte kommer ifrån oss från början utan som vi har kanske programmeras med under vår uppväxt, kanske från föräldrar eller lärare eller människor runt omkring oss. Och sen har det här blivit till våran inre röst som vi går och matar oss själva med. Mm. Och det jag har märkt, för att den här utmaningen har verkligen varit så otroligt transformerande för mig på ett sätt som jag faktiskt inte hade en aning om att det skulle vara. Men det jag har märkt, det är att jag, när jag blir mer lyhörd för min kritik och dömande och gnäll och stoppar det, då börjar jag förstå att det här som händer i mig, det reflekterar egentligen inte verkligheten utan mitt eget förhållningssätt och min egen syn på verkligheten. Det jag har lärt mig att tro och tänka om verkligheten. Och jag har då gått runt mycket i mitt liv och inser jag och varit väldigt rädd för att bli dömd, kritiserad av andra människor. Och egentligen känt ett slags avstånd och ett slags skydd och försvar gentemot andra människor. För jag har trott att de ska döma mig. Men egentligen så är det jag som går runt och dömer mig själv. Mm. Och när jag kunde se det här, då var det faktiskt som att det var en slöja som försvann mellan mig och andra människor. Mm. Och den kan ju lättast beskrivas just som rädsla. Rädsla att själv bli dömd. Att jag dömer andra av rädslan att själv bli dömd. Eller att jag kritiserar eller att jag gnäller på andra. Egentligen så är det någonting jag gör emot mig själv. Och när jag kunde släppa det här så kunde jag helt plötsligt känna en otroligt stark kontakt med andra människor på ett sätt som jag inte har gjort förut. För då var den där rädslan borta. Ja, och det är väl det centrala verkligen det här. Vi skapar en mer kärleksfull värld. För man brukar ju säga det här att det vi lägger fokus på, det växer ju. Ja, precis som du sa med den här elaka, starka kraftuttrycket man kanske hade där, då lägger man kraft på det, att det var då jävlar också och sådär, och så ökar det, precis som vi pratar om attraktionslagen med det här liksom, att det vi fokuserar på och lägger kraft på, det ökar. Så att pratar vi mer konstruktivt, för jag tänker så att vi måste ju fortfarande få lov att ge kritik, för det är ju ganska sunt ändå, men att man kan välja ord då, man behöver ju inte kalla någon för något, eller, utan precis som vi sa förut, tala om att det där tycker jag inte är okej. Okay. Utan att utmåla någon som en elak jäkel liksom. Och att kanske också så här skulle jag önska att det var istället. Alltså för att då bli ännu mer konstruktiv då. Mm. Och att man helt enkelt, att man inte har de där vanliga bara gnälltankarna eller gnällorden om folk som bara kommer per automatik, utan att man verkligen, att man, om man ska kritisera någonting, då gör man det med tanke på förändring. Mm. Exakt. För just mycket handlar ju för mig så handlar det jättemycket om det vanemässiga. Den här vanemässiga beklagan. Som jag kan ta ett exempel, när jag en kväll skulle gå ut i köket och ta mig någon kvällsmat. Och så öppnar jag skåpsdörren där och så min sambo är där ute i köket också. Så säger jag, nej fy vad trött jag är på knäckemackor. Alltså, och så tänkte jag, men aha, så jag, oj hoppsan, nu klagar jag visst, nu får jag byta arm här på mitt armband. Och så tänkte jag så här, varför, var kom det ifrån och varför uttryckte det, och varför trodde jag att det gjorde det mig gladare, gjorde det honom gladare, bidrog det med någonting? Nej, det var bara ett onödigt konstaterande, ett onödigt gnäll, för det enda jag såg var knäckemackor och att jag inte ville ha det.
Och då så tänkte jag så här, ja nej, men okej, jag tar lite makrill och lägger här på mackan. Och så öppnar jag den här makrillsburken och så hinner jag stoppa mig själv. För att jag hör i mitt eget huvud hur jag säger, vad fan är det här för jäkla makrill? Det är ju 80% tomatsås. Hur sjutton kan de få sälja sånt här? Alltså det, jag hör det i mitt eget huvud hur det börjar då. Och så stoppar, ja men det blir så. Och det är fruktansvärt roligt att sluta klaga, för då blir man medveten om vad det är man håller på med. Och alltså lyssna på det som kommer ut ur ens egen mun, vilket jag inte egentligen har gjort då på 40 år uppenbarligen. För där, då började jag ju tokskratta istället då när jag hörde de här tankarna. Och så tänkte jag, hur ska jag uttrycka någonting kring det här istället utan att göra det till en beklagan? Och då så sa jag så här, ja, det här innehållet i den här burken, det var inte riktigt vad jag hade förväntat mig. Nej. Och då blev det ju vansinnigt roligt istället. För det är ju egentligen det är. Men varken jag eller makrillen eller sambon blev gladare av att jag gnällde på den där burken. Nej, men och det handlar mer om energin. Alltså energin som jag lägger i det här, i mitt uttryck. Det är det jag fyller min kropp med. Det är tankegift som jag fyller min kropp med. Och jag bara att jag blivit mer medveten om de här uttrycken, som mina egna uttryck, så har jag känt mig otroligt mycket gladare, mycket friare, mycket mer fylld av energi. Och det är det som människor vittnar om som faktiskt har genomgått den här utmaningen. Att svår värk kan släppa ur kroppen. De känner sig gladare, positivare. De får bättre relationer med sina barn, sina föräldrar, sin omgivning. För om man upplever, det här är ganska viktigt att tänka på. Om man upplever så här, ja, de som sitter och lyssnar på det här nu tänker så här, oj, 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 sånt där armband skulle jag ge till min pappa och till min mamma och till min moster och till min faster. Och så skulle jag ge det till den och så skulle jag ge det till den och lillebror, och alla ska ha ett sånt här gnällband. Det skulle vara jättebra. Om man tycker och upplever att man har människor runt omkring sig som gnäller väldigt mycket, då är det oftast en reflektion också av hur man själv är. För att även om man inte kanske vill erkänna det för sig själv. För det var så jag tänkte när jag läste den här boken. Jag 17 alltså. Det här skulle jag ge till dem och dem och dem och dem och dem. Och så bara nej, men det kanske, om jag börjar själv. Och det är det som har varit så fantastiskt. För det finns en person i min närhet som har antagit den här utmaningen i min omedelbara närhet. Men övrigt så är det ingen som har liksom klivit på det här. Att nu ska de klara 21 dagar. Men alla har förändrats. Ja. Alla har blivit medvetna om hur de uttrycker sig. Och det visar sig att säga så här, fasen Sanna. Alltså, vare sig jag vill eller inte så börjar jag ju tänka på om jag klagar. Ja. Du drar ju med mig i det här vare sig jag vill eller inte. Ja, och det är ju så. Ja. Och det är ju fantastiskt. Hur vi påverkar varandra. Absolut. Men jag tänker så, för jag, som du säger då, när man börjar med sig själv som allting handlar om. Och det blir så mycket enklare allt när man gör det. Men när man börjar med sig själv och så hör man vad man tänker och inte tänker och vad man bräcker ur sig ibland. Men då blir jag ju också väldigt uppmärksam på när någon annan klagar, som du säger, va? Mm. Hur förhåller man sig om man själv känner sig ändå rätt så lugn och försöker att vara balanserad i det man pratar? Kanske i bra balans den dagen. Och så kommer det någon som verkligen klagar. Hur är bästa förhållningssättet till det? För det är inte alldeles enkelt. Det är lätt att halka in i det liksom. Ja men det är ju verkligen det. Det är jättelätt. Och det där är ju verkligen utmanande. För att med vissa människor är det verkligen lättare. Och med andra så är det svårare. Mm. Vissa så kanske man har den här jargongen med. Jobba kompisarna så sitter man här och gnäller på chefen eller vad man nu gör. Då har man någonting så här, det här är våra lilla gemensamma snuttifilt och så sitter vi och gnäller på det. Så det är klart att med olika människor så är det olika lätt och olika svårt. Men på något sätt så, jag kan nog känna att jag stör mig otroligt mycket mindre på människor som gnäller och klagar. För att jag är inte heller, det är ju inte mitt mål att folk omkring mig ska sluta gnälla och klaga. Utan det handlar ju mer om att jag ska se mitt eget beteende och bli medveten om mina egna tankar. Och när jag har blivit det så har jag också blivit mycket mer, alltså jag kan ju skratta åt mig själv och ofantligt mycket när jag hör allt och ser mitt eget beteende. Vilket gör att jag har också mycket större överseende med andra människors beklagande. Tidigare så kunde jag säga, fy sjutton vad hon klagar. Och så klagar jag själv, alltså gick in i den här energin själv. Men nu kan jag ha mycket större överseende med det. Men om det blir svårt, det är det som är positivt med det här armbandet. Det är ju också det. Det finns ju ett här på svenska och det finns en
en kvinna som säljer sådana här armband i Sverige till bara självkostnadspris, egentligen 20 kronor. Så det står en gnällfri värld. Men man kan använda vilket armband som helst som man kan sätta på sin arm och flytta fram och tillbaks. Ja, men hur man förhåller sig det här till andra människor som klagar väldigt mycket. Det jag har gjort i alla fall i de här lägena många gånger, när människor går in i en beklagan runt omkring mig, då blir jag tyst istället. Okay. Ja, och det betyder inte att jag, alltså, istället för att hålla med eller spä på, ja gud vad jag förstår att det är, usch vad kämpigt, vad dum man måste vara, och den och den och den, eller vad, ja det där var verkligen, hon hade verkligen en ful jacka, eller vad man nu, vad det nu är folk uttrycker, så blir jag tyst istället. För att jag är inte heller där för att döma eller mästra någon annan egentligen, utan de får ju uttrycka sig själva, men jag går själv inte in i det, utan jag tystnar istället. Vilket faktiskt naturligtvis medför att den här personen känner sig inte riktigt lika taggad att fortsätta klaga. För den får ju inte heller någon respons. Man kan ju också säga så här, ja jag hör vad du säger. Alltså för att bekräfta vad du säger, men det betyder inte att man behöver gå in i beklaga med sin egen energi. Mm. Och sen tänker jag också, hittar man en liten, vad ska jag säga, någon liten andpaus där, andningspaus eller någonting, där man kan vända det lite grann. Att säga att ja, men på vårt jobb så gjorde vi så här. Och, så att man plötsligt har vänt skutan, och då kan man ju faktiskt få med någon att börja prata på det sättet. Verkligen, det är jättebra. Så jag har faktiskt också gjort, måste jag säga, det är jättekul. Men man får en liten lucka och så säger jag så här, jaha, men gud vilken tur att. Och så ser man någonting positiva i det där. Ja. Men apropå det, när det gäller det här positiva tänkandet, för jag har ju verkligen, alltså jag tror jag har läst, jag överdriver inte, 1000 självhjälpsböcker, jag har gått på alla självhjälpskurser som finns, här på sidan. Det har jag faktiskt inte gjort, men jag har gått på väldigt mycket som självutvecklande kurser. Och en sak som vi har lärt oss där, det är ju det här med affirmationer och att tänka positivt och att vi kan förändra vårt liv genom de här affirmationerna. Och jag säger ingenting om det, för vi pratar om det egentligen, att vad vi lägger vårt fokus på växer. Så att om jag tänker positiva tankar, så är det klart att jag skapar en positiv känsla i mig. Men om jag inte samtidigt är medveten om vad jag skapar helt omedvetet. Alltså jag behöver, då går jag omkring och så har jag alla de här muttrande tankarna. Det är det någonting, och jag blir så trött, och är det här, aldrig får man någon lugn och ro, är det inte det ena så är det det andra. Och så bara, jag älskar mig själv. Jag förtjänar det bästa i livet. Alltså då lägger vi de här affirmationerna ovanpå någonting som inte, där vi inte egentligen, där vi säger emot oss själva. Så att om vi inte först rensar ut eller blir medvetna om det omedvetna tankegift som vi fyller oss själva med, då kommer det där affirmationerna lite mer som ett duttelidutt. Ja, det blir nästan som kosmetika på ett sår liksom. Ja, verkligen så. Mm. Och det är ju egentligen så också, om man tittar på law of attraction, när det inte funkar med lagen om attraktion, då är det för att folk har det här dolda som de har med sig i sin ryggsäck, som de går omkring och förväntar sig och tror att, ja men även om de fokuserar då på att, ja men säga att de vill ha ett lyckligt liv med en partner som älskar dem, då har de ofta det här dolda i ryggsäcken som är så att, nej men fy fan, alla karlar är med skit. Ja, men visst. Ja, och så drar de till sig sådana. Ja, verkligen. Man drar runt på det här omedvetet. Så länge vi inte blir mer medvetna på om det, de omedvetna tankar som vi faktiskt skapar mot vårt liv med. För det är ju, tankar är skapande. Och även de omedvetna tankarna är skapande. Så det här att bli medveten om vår beklagan är så genialt. För att där blir jag medveten om vad jag fyller mig själv med omedvetet. Och det var inte ens svårt. Jag trodde att det skulle vara svårt att gå och tänka och höra det här. Och vara mer, gå runt att jag behövde gå och tänka på det hela tiden. Nej, jag bestämde mig. Och sen så var det bara där på något sätt. Att jag hörde mina tankar mycket tydligare och klarare. Mm. Så det var inte särskilt svårt. Sen tycker jag det är skönt med den här gruppen då, som ni som lyssnar kanske också vill vara med i. En klagofri värld heter den, va? Ja, det stämmer. En klagofri värld. Nej, men just det här att vi uppmuntrar varandra lite grann, och det finns inget fördömande, utan det är nästan mer lite kul. Jaha, trillar du nu? Liksom, händer det då? Och så känner man igen sig, ja det gjorde jag också igår liksom. Och det finns inget som helst fördömande på den sidan, utan mer att vi testar och provar. Exakt,
Exakt, verkligen, det finns inga misslyckanden överhuvudtaget. Man kan råka klaga 20 gånger per dag. Det är inget misslyckande, utan vi lyckats bara genom att vi har bestämt oss för att bli mer medvetna om vår beklagan och vårt gnäll och allt det här som vi fyller oss med. Så bara där har vi ju lyckats. Du som har läst den här boken, som jag måste läsa också sen, A Complaint Free World. Har man klarat de här 21 dagarna så verkar det som att det har en tendens att hålla i sig. Står det något om det i boken eller? Alltså de här 21 dagarna, man pratar om det, det pratar man ju också om i andra sammanhang, om att det tar 21 dagar att bryta ett mönster. Det är ofta sådana sammanhang, till exempel om man ska lägga om en diet eller om det finns andra saker som man vill förändra i sitt liv, så menar man på att om man gör det under 21 dagar, och var det kommer från vet jag inte, men det finns i alla fall inom många olika områden när det gäller förändringsarbete. Att gör man samma sak under 21 dagar så har man förändrat ett mönster, och då går det mer per automatik. Då behöver vi inte gå runt och vara lika medvetna om det här hela tiden, utan vi har förändrat det här mönstret i oss själva så att vi per automatik tänker mer positiva eller upplyftande tankar och uttrycker mer, alltså blir mer medvetna i vårt uttryck. Så. Ja, det är jätteroligt att prata om det här, och det här tycker jag vi ska fortsätta prata om längre fram också och se hur det har gått för alla. Och som sagt, du som lyssnar, är du intresserad så gå in då på En klagofri värld på Facebook. Det är bara att hoppa in där, va? Och bli medlem. Ja. Just nu var det 120 medlemmar, sa du, och fler lär vi bli. Och den här boken är att rekommendera. Fanns den på svenska också? Ja, den finns på svenska också. Så det kan ju vara skönt att veta om man vill läsa på lite. Jag gillar det här jättemycket, för att det är precis som sagt var i den här andan att skapa en mer kärleksfull värld. För jag tror, börjar man med sig själv, och du har börjat med dig själv, Sanna, och Elinor har börjat med sig själv, liksom, så till slut så ger det ju ringa på vattnet. De vi möter kanske blir inspirerade, och de som möter dem i sin tur blir inspirerade. Och då är det ganska svårt att starta krig till slut om man drar riktiga växlar på det här. Ja, men verkligen. Det handlar ju i största del egentligen om att lära känna sig själv. Och att se att allt som kommer ut ur mig är egentligen någonting som jag gör emot mig själv. Det är ingen jag kan skylla någon annan för. Mina tankar och mina känslor, mitt klagomål och mitt gnäll, det är ett uttryck för vem jag är som människa. Inte vad någon annan är som människa. Så samtidigt som jag kan både bli som både förövaren och offret i det här, beror på vad jag, om jag fyller mig själv med den här negativa beklagan. Men jag kan också bli min allra allra bästa vän genom att bli mer medveten om vad jag sänder ut för någonting. Precis. Tycker jag låter som jättebra avslutande ord för idag. Tack snälla Sanna Nova, Emilia, för att du var med. Tack snälla själva. Och tack Elinor. Ja, jättekul, och jag hoppas vi hörs snart igen och pratar om såna här viktiga saker. Så får vi se om det ramlar in en massa folk här på En klagofri värld på Facebook också. Ja, vad härligt. Alla är så välkomna. Tack snälla. Jag gick med. Ja, du ser. Nu är vi med allihopa. Så alla som har lyssnat, tack så jättemycket för idag. Så hörs vi igen om 14 dagar om ni vill vara med oss då. Ha det så gott. Hej så länge. Hej, hej. Hej. I give my life to be in the book of love. Give my life to sound so fun.